Idag ska ni få hänga med på Showdown här på Beckomberga. Showdown är en sport för personer med synnedsättning. För att utöva Showdown behövs ett träbord med en höjd plastskiva i mitten och på båda kortsidorna finns det mål. Du behöver ett rack, en boll som innehåller små metallbollar för att man ska kunna höra var bollen befinner sig på planen. Det är ungefär som en tennisboll. Och en handske för att undvika skador på handen du spelar med. Sen använder alla spelare ögonbindel för att det ska bli på samma villkor för alla. För att få poäng ska du skjuta bollen under mittskivan och få ner bollen i motståndarens mål. Ett mål ger 2 poäng. Om du bryter mot en regel får motståndaren 1 poäng. Den som först når 11 poäng vinner setet och en match spelas i 3 set. Showdown spelas över hela världen.